Den 11 september 2022 är det dags för val i Sverige. Och det här kan kännas som en svår navigerad djungel att hitta rätt i. Vad vill egentligen de olika riksdagspartierna? Och vad är deras viktigaste frågor? Det reder vi på Nyheter 24 ut. 1934 bildades Liberalerna. Sen Från 1990 bestämde man sig för att heta Folkpartiet Liberalerna för att sedan 2015 bestämma sig för att heta bara just Liberalerna. Vid valet 2018 så fick Liberalerna 5,49% av det svenska folkets röster. På så sätt säkrade de 20 mandat i riksdagen. Och bara Miljöpartiet har färre antal mandat vilket gör Liberalerna till det näst minsta partiet i Sveriges riksdag. Liberalernas partiledare det är Johan Persson och han tillträdde så sent som i april 2022 efter att den tidigare partiledaren Nemco Sabuni avgick. Nu börjar det bli dags att bege sig till vallokalerna igen. vi 24 frågade därför Johan Hellström som är docent i statsvetenskap vid Umeå universitet om hjälp att reda ut vilka Liberalernas hjärtefrågor är under årets valrörelse. Och vi har också kikat lite närmare på några av de punkter som partiet utlovar i sitt valmanifest. Och den första hjärtefrågan för Liberalerna är skola och utbildning. Och Johan Hellström förklarar att det här är en fråga som har varit viktig för partiet under väldigt lång tid. Och här vill man bland annat stärka lärarnas roll och få en lugnare studiemiljö. Man är för friskolor men vill samtidigt att de ska leva upp till vissa kvalitetskrav. Och man är exempelvis emot religiösa friskolor. Även integrationsfrågan har länge varit viktig för Liberalerna. Och här vill man bland annat införa språktest för den som vill bli svensk medborgare. Och Man föreslår även förskoleplikt för barn som inte kan tillräckligt bra svenska. Den tredje, något nyare hjärtefrågan för Liberalerna är enligt Johan Hellström, klimat och miljö. Och det här är något som har lyfts extra mycket nu inför det stundande valet. Här vill partiet bland annat utveckla kärnkraften. Partiet även för klimatskatter och vill avskaffa subventioner till fossila bränslen. Johan Hellström förklarar att Centerpartiet och Moderaterna står närmast Liberalerna. Men kanske framförallt Centerpartiet eftersom partierna lyfter fler liknande frågor som till exempel klimat, miljö och jämställdhet. Längst ifrån Liberalerna står Vänsterpartiet eftersom deras ekonomiska politik skiljer sig åt. Varför ska man då rösta på Liberalerna i valet 2022? Det svarade partiledare Johan Persson på när han gästade 24:s podcast 24 frågor. Man ska rösta på Liberalerna för att man tror det är viktigt att vi behöver en ny regering. Vi behöver ha uh, nya krafter som tar tag i Sveriges stora samhällsproblem. Och tror man då att skolan är jätteviktig för, för människors framtid och för Sveriges framtid. För de elever som sitter i klassrum idag och, och läser och räknar och skriver och lär sig och engelska och så. De är ju Sveriges framtid imorgon. Det är ju de som ska se till att, när jag sitter på ett hem, att Sverige funkar. Så det är ju viktigt för mig om 30 år, men det är också viktigt för dem. Så skolan är, liksom, det är nyckeln till frihet, brukar jag säga. Nyckeln till framtid. Uh, och sen är integrationspolitiken är, är central. Vi måste ta tag i det faktum att det är för många människor som inte kan svenska, som inte jobbar, som, inte, uh, som hamnar i elände. Och då, det, är ju, det, är ju, det handlar också om vår demokrati, för att de, en del personer dras in i brottslighet.